Usain Bolt tar ett tredje raka OS-guld på 100 meter. Vad säger du om det? Fantastiskt. Det var ganska väntat faktiskt efter semifinalen. Jag tycker man såg ganska mycket där. Bolt fick en dålig start, avstannande, ändå 9,86. Man såg Gatlin kämpade. Sen när man väl kom till finalen, det var ju ruskigt häftigt. Alltså, den stämningen som det var här inne idag har vi inte upplevt hittills under OS. Det var jäkla svettigt och intensivt och mycket folk. Och sen när de presenterade löparna inför finalen så... Alltså, buropen för Justin Gatlin. Tidigare så har man hört några enstaka, liksom, folk har visat sitt missnöje. Nu var det, jag ska inte säga hela arenan, men det, alla som var där inne hörde buropen tydligt. Justin Gatlin hörde buropen tydligt. Det var verkligen hatiskt. Inte varit med om det tidigare. Sen några sekunder senare, Bolt presenteras. Jättejubel, det är Bolt, Bolt, Bolt på läktarna. Det var så tydligt, det här, den onde mot den gode som vi pratat om. Sen när startskottet väl går så Bolt har en ganska dålig start, kommer sen som ett jävla lok och käkar upp Gatlin. Det var förnedring. Bolt hann med att stanna upp, slå sig för bröstet innan han passerar mållinjen. Och ja, det var historia av Bolt, tredje raka guldet på 100 meter. Jag tror också att det var det sista vi såg av Justin Gatlin på den här nivån. Han fyller 35 och hade ingenting att sätta emot. Ja, mycket där. Och det känns som att Bolt nu har presenterat sig. Han ska ju försöka ta en tredje raka trippel i det här OS-et också. Vad säger du om hans chanser att göra det? Det kommer att bli så. Han kommer i alla fall ta 200-ringen. Han är ju ännu bättre där. Där är Gatlin inte lika vass. Det är snarare Merritt som kanske kan utmana honom där. Så det räknar jag skatt med. Sen stafetten. Stafett är stafett. Som vi brukar säga. Ja, exakt. Ja, den, jag har inte ens börjat kika på den. Alltså, men, nej. Ja, med 200-ringen tar. Ja, vi tar det när det kommer helt enkelt. Vi kan ju också summera att det blev ett världsrekord den här kvällen också. Väldigt förvånande måste vi säga. Det känns som att ingen på arenan fattar vad som hände. Nej, det var ju egentligen det sjukaste som hände här ikväll. Det är det vi borde prata om. Det var Wade van Niekerk. Väldigt olika uttal på den. Vad är det du säger? Niekerk. Nej, Niekerk. Ah, svårt det där. Ja, exakt. Vi har inte pratat så mycket om honom så vi har inte börjat bekymra oss om uttalet. Precis, men han... 400 meter. Exakt, 400 meter kom från Sydafrika. Han var ju riktigt vass redan på VM i fjol. Jag träffade faktiskt både honom och tränaren då. Han har ju en gammal... Vad är hon? Mormor. Hon är uppemot 80, hans tränare. Det är väldigt speciellt. Och det har funkat väldigt bra. Han slog ju Michael Johnsons världsrekord från 99. Det har stått sig länge. Och han krossade med 1500 delar tiden. Det nya världsrekordet 43.03, om jag inte minns fel. Helt rätt. Helt rätt. Och det är ju sinnessjukt alltså. Och det visar ju återigen att det är ju någonting med de här banorna. Det är klart att han gör en fantastisk prestation, men jag tycker ändå att det här säger någonting om banorna och jag tror att vi kommer fortsätta att se riktigt bra tider här inne. Ja, och hur skulle du beskriva stämningen inne på läktarna då när det stod klart att det var ett världsrekord, någonting som ingen hade förväntat sig, knappt han själv. Hur skulle du beskriva liksom, publikens reaktion? Alltså, där var det lite mer chock. Alltså, när Bolt vann, då var det bara fest och karneval. Det här världsrekordet, folk förstod inte riktigt, folk var inte beredda på det. Sen var det ju jubel, han blev ju hyllad såklart, men det var mer förvåning. Och för svensk del så hade vi ett svenskt deltagare den här kvällen, semifinal på 1500 meter. Meraf Bahta kom femma i sin semifinal direkt för att gå vidare till final. Vad kan hon göra sen då när det är final om två dagar? Ja, man ska säga det, final var det stora målet för henne. Nu stökigt här. Final var det stora målet för Meraf. Och sen sa hon att ja, om jag väl tar mig till final, där kan allting hända. Men jag tycker hon visade en sak idag och det var hur duktig hon är att springa kvinna mot kvinna och hamna i dueller. Hon krigade till den här femteplatsen som innebar direkt kval till finalen. Hon sa ändå efteråt att hon tyckte att hon var lite väl snäll. Hon blev lite knuffad på, som ni säkert såg ni som kollade loppet, och sa att i finalen då ska hon vara respektlös. Då är det hon som ska knuffas. Så hon vill tuffa till sig och jag tror inte att det här kommer räcka till någon medalj. De andra är så pass bra. Men hon ska vara nöjd med finalplatsen och hoppas att hon kan hitta på någonting i alla fall. Meraf Bahta får vässa armbågarna inför den finalen här utanför och i Olympiastadion i Rio de Janeiro. Så ser vi fram emot fler tävlingsdagar och förhoppningsvis fler världsrekord.